Hej och välkomna hit. Perspektiv är ju någonting som jag vet att ni tittare har frågat. När kommer de? När kommer de? När börjar det? Och vi har gjort en lite förnyad upplaga av Perspektiv. Marie är samma gamla vanliga. Ja. Ja, det är jag väldigt glada för. Du är så välkommen hit. Tack. Linda Skugge ersätts av dig, Martina Montelius. Och det är jättekul. Ja. Nej, men jag är glad att få ta över kronan efter Linda. Ja. För jag älskar Linda. Men ni får här ut nu med att det är jag. Vi älskar dig. Från, vad var det du sa, springvikarie? Från springvikarie till permanent installation. Ja, det är så kul. Och sen så är vi så glada att du är här, Helena von Sveberg, för tack. Du ersätter Åsa Bäckman idag som är på födelsedagsresa faktiskt. Mm. Jätteroligt att du är här. Ja, tack. Jätteroligt att vara här. Hörrni, jag tänkte faktiskt fråga er, hur lössläppta har ni blivit nu efter att alla restriktioner har släppts? Har ni ändrat era liv eller håller ni fortfarande lite tillbaka? Hur gör ni? Jag har framförallt blivit väldigt lat, märker jag. Ja. Att jag är sådär, jag hela tiden, tänk sen, corona släpper, ut, jobba, ut på scener. Och sen nu är jag såhär, fast det var ju ganska... Det var ganska skönt att vara hemma. Det var ganska mysigt. Att jag märker att jag verkligen får liksom sparka igång mig. Ja, det tror jag är ganska vanligt. Att jag har också blivit väldigt lat. Mm. Fast jag har ju börjat spela igen och då måste man ju vara på alerten klockan 17. Mm. Eller 19 när det då går upp. Men jag du får göra lite reklam för din föreställning. Ja, det är Katt på ett plåttak, får jag det? Ja, spelas på Maxinteatern. Den måste du ju se. Jag vill så gärna se. Men, och den spelas hela hösten, som sagt var. Och jag har då skulle städat alla mina köksskåp, och det har jag inte gjort. Jag har inte städat en enda garderob, jag har inte gjort någonting. Men jag har varit jättelat och det har varit skönt faktiskt. Du var ju ganska frustrerad i början, men sen så... Ja, jag var ju det för att jag blev utkörd överallt, även här. Utskälld och utkörd. Det var ett jäkla liv blev det på dig. Det var ett jävla liv. Jag var så arg så att det var inte klokt. Men jag hade ju missuppfattat allt. Jo. Jag trodde ju att det var något fel på mig. Jag hade ju inte förstått det. Det var Agnes Wold som förklarade på ett utomordentligt bra sätt att en 70-plussare kan vara mycket starkare och bättre på alla möjliga saker än en 50. Men mina organ är gamla. Så blir jag sjuk. Då blir jag riktigt sjuk. Mm. Men det förstod inte jag först. Har du blivit latare? Ja, nej, men jag har egentligen alltid varit en slöfock. Nej, det är min största, bäst bevarade hemlighet. I och för sig, jag... Så här, är den ute? Nej, men jag är skjuten. Jag är liksom som skjuten ur en kanon. När jag arbetar eller när jag är i ett sånt här sammanhang eller sådär. Ja, det är verkligen flaggan i topp. Men när jag kommer hem sen, då är det verkligen så här. Jag kommer hem och så är det bara... Och så vet jag, alltså jag börjar med att lägga mig alltså under täckena i min säng. Och så tänker jag ligger här tills någon har upptäckt att jag har kommit hem. Mm. För jag vet att när någon har så fort någon upptäcker att jag har kommit hem, då är det ju full kareta igen. Så får man se, är det någon katt som trampar i ansiktet eller är det något barn som liksom säger jag vill ha quesadillas. Eller vad kommer att hända? Men jag tar de här myshörnorna då. I flykten, när jag kan få dem. För jag har upptäckt att jag har fått lite social fobi, att det var så, man behövde inte gå på allt möjligt, men man började skylla på det här. Men man blir ju påmind om just det här att vara nära människor, att det är ju helt konstigt det här som det var tidigare, att man stod med en annan, man kunde liksom känna vad andra människor åt till frukost. Ja, det har man ju faktiskt vant sig av med. Det är väldigt skönt. Det är väldigt skönt, jag håller med. Men har ni det där otryggheten som folk är när man träffar nya människor? Mm. Fortfarande ser ju alla så där. Ja, hej, jag heter Roger. Jag vet inte, gör vi så här? Eller, ja, det är gör vi så här fortfarande? Nej, vi gör så här. Jag tycker det är roligt med de här minspelen som har kommit i skuggan av pandemin. Det här att man... Ja, alltså, just det. Hej! Man kramar dem man vill krama nu mer. Ja. Och de andra slipper man ju. Ja. Nu gör man bara, nej, det vet jag. Men du och jag pratade och du tycker att folk är dåliga på att säga tack. Ja. Det är din parad. Det är min lilla egna. Folk säger inte tack längre. Oj, men då vill jag passa på att tacka dig, Marie. För allt. Nej, men alltså så här, i vardagslivet så har jag märkt. Och det är inte någon fobi jag har, utan det är häromdagen jag löpte dörren vid ett varuhus till en kvinna.
Och hon bara seglar ut så här, så här. Och då skrek jag efter henne: tack snälla du för att jag fick öppna dörren åt dig. Fick du någon reaktion? Om. Hon vände sig upp och tittade. Hon... Mm. Nej, alltså man tackar, man måste tacka. Barn tackar bättre. Ja. För barn får lära sig i skolan och på Men jag dagis. Tycker det är samma sak med hälsa. Ja, man hälsar alltså inte heller. Folk är så inne i sina egna världar. Men har ni märkt också att när man säger tack till någon, speciellt en yngre person, så svarar de: ingen fara. Ja. Ja. Varför säger man ingen fara? Ja, det låter ju som att man har utsatt dem för... Exakt. Så här, jag, oj, jag var nära att döda dig. Var det så jobbigt att komma med en kaffe till mig som jag just beställde? Ja. Så att det är så här, ja, men det var ingen fara. Jo, men det är nog, man har missförstått ett uttryck. Du behöver inte... Det här är mitt jobb. Alltså man har översatt det fel språkligt. Så att det är nog bara gulligt egentligen. Hon säger: ingen fara. Det är ju mitt jobb att göra det här. Men hej, skriker jag väldigt ofta till folk. Ja. Får du svar då, då? Ja, ibland. Men alltså när jag ett tag på Dramaten hälsade ingen. Alltså, Dramaten? Men, nej. Då när jag man var ganska ny där. Nej, då gör man så här: säg hej till mig nu. Hej. Mm-hmm. Hej. Va? Det är väl översätteri, skulle jag säga. Nej, men det är ju överklass. Det är ju överklass, Maja. Mm. Men det är att sätta på plats. Ja. Men nu för tiden, Marie, tror du inte det är lite så här också att folk inte vågar... Ja, men nu talar jag för länge sedan. Ja, för länge sedan. Men i dagens läge ska jag tala om för att på Östermalm så gör man så här... Men i Vasastan säger man hej, eller vad kul, vad roligt. Men det är skillnad på de olika... Men jag tänker på ut i landet, du är ju faktiskt från landsorten också. Från I Linköping, där säger man då hej du. Mm. Är du här nu? Ja. Jag har tänkt på ett nyord som har kommit i den här typen av sociala interaktioner. Och det är oj. Man stöter ihop med någon och säger oj. Eller någon stöter ihop. Öppna dörren och så liksom krockar man. Oj. Oj. Jaha. Folk säger oj. Det och likaså man... Istället för att säga ursäkta. Ursäkta, exakt. Mm. Och likaså man är ute på nätet och så är det någonting som inte fungerar. Då står det ofta, oj, något gick visst fel. Ja. Att det är någon så här, oj, det har blivit istället för förlåt. Och oj är liksom på något sätt, det är ingens fel, det bara hände. Jag råkar bara stöta in ihop med dig. Det är folk som man gör på något sätt. Mm. Ja. Men jag tycker också det är så intressant rent psykologiskt, man kommer på en trottoar. Så är det lite grann, vem ska väja? Ja, gud vad jobbigt det där. Det där är så intressant, för att det tycker jag, vissa människor, det ser man redan på långt håll, han kommer inte väja. Mm. Då kan jag bli lite stridslystan. Men kan du inte bara ställa dig? Jag brukar stå bara still. Du står still. Mm. Jag brukar stå. Det ska jag också börja med. Som en tåglejon. Men det har jag lärt mig av min man, han ställer sig bara så. Det har han gjort i 25 år. Bara står så, för han ser att ingen kommer att väja. Men står man då så... Ja, då måste de ju bara defilera. Ja. Liksom. Och så finns det där som jag tror är någon telepatisk, att man står så här hela tiden. Åh gud vad det är för... Och fram och tillbaka. Det är så jävla, och då börjar man ju skratta. Det är ju faktiskt förlösande. Ja, nej, men jag brukar gå, om jag är väldigt stressad, då går jag liksom så här. Jag går i såna här slalombågar runt människor för att inte hamna i den situationen. Om jag är liksom för mentalt hudlös för att kunna möta en annan människa, så går jag helt enkelt så här genom folkhavet på väg till Coop i Vällingby. Det måste ju se ganska bizarrt ut. Har du bestämt banan i förväg? Nej, men det beror inte på. Liksom... Ja, men det beror inte på. För då kan man inte hamna i det där, för att det där mentala dansen, den kan ju bara vara om båda vet exakt vart den andra är på väg. Men jag är lite lurig. Så jag går liksom... Rum, rum. Men du var ju inne på att du tycker folk är oartiga. Ja, det är snarare det jag menar. Ja. Att man, alltså, oj, det kan hända att jag har kommit med coronan, men jag tror inte det. För jag tror att jag pratade med dig om det långt innan. Att jag tycker att den där självklara vänligheten och artigheten är borta lite grann. Va? Att man... Inte alla, men det är för vanligt för att trivseln ska försvinna, tycker jag. Att man inte ler mot varandra, att man inte säger tack, vad gulligt att du gjorde det här. Mm. Eller någon plockar upp, man plockar upp något åt någon, man håller upp en dörr. Mm. Det är självklart att man säger tack. Mm. Ja, men vi är inte överens längre på samma sätt om vad som är artigt, tror jag. Men det betyder ju så oerhört mycket, det kittet egentligen. Det är ju luften i bildäcken, va? Det är tråkigt att gå ut på stan och känna det där. Att vara artig och just en sorts småprat. Mm. Mm. Jag tror att det var inte i den här Timothy Snyder som lilla skrift om tyranni. Just det. Att han pratade om just det här. Vikten av
småprat. Ja. Det är någonstans börjar det där. Ja. Att man visar att men jag ser dig. Ja. Jag är nyfiken på dig. Eller jag vill liksom... Och jag tror att det här är den stora hemligheten bland duktiga diplomater. Att det de gör i korridorerna eller när de står och tar en kaffe. Att det är de där små, små sakerna som kittar ihop människor. Men om man har tappat det, då beror det på att man är inne i helt egna världar, tror jag. Ja. Att man inte är liksom närvarande. Ja, men alla kan ju inte vara så förvirrade. Jag tycker det är för vanligt. Ja, jag kan inte vara helt inne, liksom snurr in. Utan... Men du får väl gå ut och uppfostra. Nej, ja. Men om man till exempel möter en mamma eller pappa som kommer med en vagn med ett barn. Och så får man lite kontakt med det där barnet. Ja. Det är en bra grej. Mm. För då brukar jag alltid säga... Hej på dig du. Och då tittar ju föräldrarna upp. Ja. Är det någon som ska sno ungen? Men att man böjer sig ner och pratar med barnet. För barn är ju fantastiskt tacksamma. För de har ju ofta uttråkigt i den där vagnen. Ja, och du är ju barn... vet ni det? Att Marie är barnviskaren. Alltså du är ju kvinnan som kan tala med bebisar. Nej! Jo, det gjorde du. Du gjorde det med dig. Mina barn som är ganska blyga ändå. Mm. Inte för dig. Nej. För du har någon sån här... Vet inte vad du gör? Nej, men jag är extremt förtjust i småbarn. Va? Och får liksom väldigt lätt kontakt. Och en del föräldrar blir ju väldigt ställda då, är klart. Mm. Medan andra blir väldigt glada. Mm. Men det är också ett sätt att ha kontakt. Det är inte så dumt det där när man går förbi. Man ser en unge som har jättetråkigt. Jag brukar göra så här. Men jag har en brorsa som älskade hans gummiansikte, så när mamma gick på toaletten så höll han på med ganska läskiga miner. Ja. Ungen på gråta till slut. Så mamma tillbaka satt så här, bara med sitt kaffe. Nej, jag har inte gjort något. Nej, jag har inte gjort något. Nej.